Det är så kallade forskare. Läs vad Magnus Ranstorp skriver med. Rapport efter rapport efter rapport. Om muslimer och muslimska organisationer och islamister och så vidare. Och salafister och så vidare. Medan han samarbetar med Förenade Arabemiraten. Medan Förenade Arabemiraten dödar folk i Yemen och de krigar i Libyen och de ger pengar och miljarder till terrorister. Det är falsk nyhet och det är mediedrev tyvärr. Och Expressen det är känd. Varje vecka det skrev skit om islam och muslimer tyvärr. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.